Ja, jag är alltså Edvard Blom och så här ser jag ut i verkligheten, även om jag förstått att det är du som har fått pris för att se ut som jag. Vilket jag aldrig tror att jag har fått faktiskt. Det är lite märkligt. Du är inte bara en fin vän. Du är stark och smart också. Ha nu en trevlig kväll och jag tycker att när man festar, festar man och då festar man rejält. När man festar, festar man och det festar man rejält. Det var hela budskapet, men jag vill även personligen framföra att jag hoppas du får en helt underbar födelsedag med underbar mat, underbar dryck, några vänner i alla fall närvarande trots dessa bistra tider och sen en fabulös sommar och varför inte ett underbart liv också. Hoppas vi springer på varandra någon gång. Ha det riktigt gott. Hej då! För mig en enkel tulipan och på bemärkelsedan. Jag har den äran att gratulera.